if 3, vad menas med att för enkla ett tryck, till exempel vi skriver 5, därmed 3x, så tar vi 4, därmed x. Vad menas att förenkla betyder att vi ska se till att alla de som är lika är samlas och förenklas. Så till exempel här, vi har 3x och positiv x. Alltså de två skulle samlas. Och sen den andra konstanterna, har vi positiv 5. Det här är positiv 5, det här är negativ 4. Så har vi 5 minus 4 där. Och den som vi, om vi förenklar den eller adderar de som är lika, så har vi 4x där, därmed 1. Det betyder att vi ska se till att det, ja, antingen en term eller två termer bara, eller tre termer. Det beror på hur många. Till exempel ni har 5, därmed 3x, subtraherar 4, därmed 2y, därmed x till exempel. Så ser ni att vi har tre olika. Så istället av det blir en, två, tre, fyra, fem termer, så kan vi göra den till fyra termer. Tre termer istället. Om jag ska göra här plus 3y till exempel, till och med. Så har jag 6 termer, men det blir fortfarande till 3 termer, om vi ska förenkla. Det är den som menas med att förenkla. Vi ska göra så att det blir, ja, alla lika är, samlas och adderas eller subtraheras. Eller multipliceras och divideras.